När jag ligger på britsen där så är det som sådana här stora saftblandare som man kallar dem för, som sitter på lastbilar och grävmaskiner när de ska backa. Varning, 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 du ska inte vara här. Det finns en central grundläggande tanke att alla religioner i världen har samma urkälla till sitt ursprung. Och det gör då att New Age innehåller då trosföreställningar från en lång rad olika sammanhang, kan vi säga då. Yoga betyder förening, och det innebär att man förenar sig med någon kraft som man inte ser. Det öppnar en andlig verklighet för dig. Jag trodde ju att allt det här var ljus, och jag trodde att det var kärlek och allt vad de pratar om. Men det var inte så, visade sig.